Apislav börjar bli lite tyngre. Ja. Det är inte samma rapphet som var i första. Oj, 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 oj! Där kom högersparken! Där träffade han i sidan. Ja, den är högen där, ja. Och nu, som vi ser, handen är där. Ja. Just det här med sparkar, ett skenben mot huvudet. Det spelar ingen roll att du har en hand emellan. Och